Hallå, välkomna. Nej, hallå, välkomna till till lockshot avsnitt nu när servern är uppe igen. Och jag är på mitt tak för jag ska sätta lite lys här faktiskt. Det är dels för att det inte ska spana som oss, men jag tror inte det gör det ändå. Men man är alltid bra på den säkra sidan helt enkelt. Och ja, som sagt, den är uppe igen, servern. Och jag märkte direkt när jag startade servern att, eller jag startade servern, jag pratade i termer. När servern startade, när drivsen startade, då var det massa träd här igen. Jag hade ju rensat hela den här plattan nästan på träd. Tyckte det var lite roligt då. För rensa allting igen. Nej, men jag ska börja bli klar med datornet så småningom och ta tag i mitt liv. Nej, men jag ska nog få inreda lite grann här faktiskt. Mitt andra hus där. För det är lite vad heter det? Oinrätt. Och den här väggen ska jag ta bort för den ser förjävlig ut. Vi tar bort den helt enkelt. Som yxan räcker, men ja, den ska göra det. Hoppas det i alla fall. Annars ringer vi Leif Mannesson för han kommer och ger mig. Vad fult, jag kunde öppna dörren även fast den var, vad heter den, nerhuggen. Det här går segt. Vi får göra en diamond axe snart. Jag har en spindel, väldigt, väldigt grovt här en spindel. Men så får det vara helt enkelt. Och ja, jag trodde jag hade börjat högt i taket, men det hade jag inte gjort. Vi gör så här så att vi vet vad vi ska hugga. Det ska inte vara något problem ändå. Så, det var roligt för den dagen, för ja, det var det fan. Den dagen jag spelade in ja, min serveravsnitt, då öppnade Locks på kvällen. Under en livestream här för mig. Ja, jag tror den öppnades under en livestream. Och då var det jättemånga inne. Nu var jag inne igen, tyvärr. Det verkar vara lite klent med att spela just nu. Hoppas det blir bättre sen. Ska vara kul. Det är mycket roligare att spela på servrar och liknande om det är folk med. Om det bara är en själv hela tiden, det är jättejobbigt. Där rök den helt enkelt. Vi får göra en ny spade. Och förhoppningsvis har jag den här spindeln. Jag har inrätt lite mer med sådana här. Så är det ena vackra. Fantastiskt vackra. Fåtöljer. Jag vet inte varför jag satt fåtöljer överallt. Men det får vara så helt enkelt. Det är snyggt. 1, 2, 3 säger jag. 4 dörrar till mig. De lägger vi in här. Så lägger vi in en tavla. Så. Trät. Här hade vi till och med pinnar. Det behöver vara 2 stycken pinnar. Istället för att ta ut typ 12 pinnar för typ en yxa. Lite onödigt. Men jag tycker det är kul att Lockcraft upp igen och hoppas det kommer in mer folk med tiden. Det verkar vara lite klent nu med spelare, men ja, det förbättrar sig på sig sen. Folk var ju väldigt aktiva när det var livestream i alla fall. Det var många inne. Det var roligt. Många inne och spelare. Man såg till med folk. Ja, men det var härligt faktiskt. Jag tycker det ska vara lite mer folk inne. Så det alla har sig. Oj, vad hände där? What? Ja, inte den blekaste vad som hände. Så. Märkligt. Vi hugger ner de här tärna också. De var nerhuggna från början, men nu är de uppe igen helt enkelt. Märkligt. Det där enda spindeln som jag störde mig så på så grovt. Den är så dryg. Nej,
Men den är otrevlig helt enkelt. Jag föraktar den spinnen. Den är... det är inte min kompis. Och det bildas mycket monster så här under, tack vare att det är trävande. Så jag vill få bort dem helt enkelt. Lika bra att ta bort dem också. Så där. Där dog han. Inte för att det blir man så här mördare. Det är lite otrevligt. Har den titeln på sig. Svårt att man ska skaffa jobb och sånt här. Känns som mördare. Det kan vara lite otrevligt. Men för övrigt så har jag gått i skolan som vanligt. Det är ingen konstighet här. Jag har faktiskt tid att lägga upp lite videos nu också. Eller spela in snarare. För det är inte så mycket. Vi har inga läxor nu till exempel. Med tanke på att vår lärare ska sluta. Så den lärare vi får läxor av, hon kan ju inte ta emot läxorna sen. Jag förstår inte, det är ingen riktig ursäkt. Men det är bra ändå. För jag vill inte ha, det är ingen kul med läxor. Men det kan behövas ibland. Det kan behövas. När man börjar tänka på lite mer sen när man har blivit lite äldre. Man var liten då, eller ja, liten där man fortfarande. Men när man var typ, ja, gick väl i sexan. Då brydde man sig jävla mycket om betyg och sånt där. Man får ju jobb enkelt nu för tiden. Det får man inte. Man får inte jobb så jävla enkelt nu för tiden. Utan du lär ha ganska bra betyg för att komma in någonstans på högskola, gymnasie. Och sånt där. Så man har börjat tänka lite mer på betyg nu än att... vad man gjorde förr i tiden. Vilket är bra faktiskt. Att fler börjar insett att det inte går att bara svamla bort skolan. Skolan är någonting som är väldigt nödvändigt. Men det skolsystemet och betygssystemet är väldigt buggat kan man säga. Men det är väldigt fel tycker jag. De ställer för höga krav på folk nu för tiden. Om du inte klarar ett delmoment i typ matte, om du inte klarar det, då blir du underkänd i hela ämnet i vissa lägen. Det vill säga, om inte jag klarar, ta ett exempel, om inte jag klarar fysiken, ett delmoment i en laboration på fysiken, jag har olika laborationer och sådär, då blir jag underkänd i det ämnet. Så det ligger då liksom hacka liksom sen i framtiden. Så det är lika bra att liksom, jag rekommenderar gärna och börja tänka på betygen redan i, ja, så fort som möjligt. Men sen behöver man inte bara lägga tid på betyg och sånt där. Det är ingen kul att inte ha något socialt umgänge, utan det, jag säger bara att det är väldigt bra att lägga tid på betygen också. Dock jag ska inte ljuga. Jag tillbringar mer kompisar, tid med kompisar än vad jag gör på betygen. Och dator och sånt här. Men det har gått bra ändå liksom. Det sen när jag ska börja söka in på, jag har ett år kvar på högstadiet. Men det blir nog bra. Har ni nog liksom planer vad ni ska söka det? Jag har typ inte så många aktiva subs som skriver, men det är säkert några som kollar. Om ni har några sådana här tips på hur man ska, eller vad ni ska typ... glöm det helt enkelt. Jag rekommenderar i alla fall att söka till någonting som är lätt att få jobb i. Typ som det krävs mycket till. Någon som de söker helt mycket elektriker till exempel. Typ... Det är ett bra jobb. Och jag känner många som är elektriker och jag har hört att det är ett bra jobb. Och det är liksom ganska bra lön och sånt där. Det beror ju också på erfarenhet hur mycket lön man får och sånt där. Men det kan vara lite svårt i dagens läge att få en bra lön. Med tanke på att det är lågkonjunktur nu och sånt där. Men vad ska ni söka till för jobb och utbilda er till? Jag ska försöka gå faktiskt el-linjen och bli elektriker. För jag gillar att hålla på med el och sånt där. Dock inte att få el i mig, för det är obehagligt. Det är ytterst obehagligt. Nej, men
Det är bra om man har lite framtidssikt om man vad ska göra. Och sen kanske man ändrar sig om typ 2 år. Kanske inte alls vill bli elektriker. Utan det kan ju vara helt, helt olika på liksom period till period. Det är jävligt, det skiftar lite grann. Just nu känner jag för att bli elektriker. Jag går bara 8 än, så ja, jag hinner väl ändra mig kanske. Men jag kan lite om el och sånt där. Så. Och lite om datorer också. Jag tänker på att jag byggt ihop min egen dator och sånt där. Men jag vet inte om jag ska utbilda till en form av IT och sånt där. Det visar sig inom. Det kommer. Så bråttom är väl inte än. Men det var lite allmänt babbel. Bara för att prata om det lite grann. Men lite har vi fått gjort det. Vi har huggit ner lite trä, rensa. Och det här ska jag sätta glass panes. Som lika gärna har sönder lite. Så. Här, lite rensat i alla fall. Här var det mycket förut. Om man kollar här då. Men ni får det så gött. Så ses vi i nästa video helt enkelt. Bye.